You are my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Okay, what you want, what you really, really want. Ja, hej och välkomna! Kunde vara nu i tisdag, ja. Frid, frid, frid. Ja, nu är det frid på allihopa igen. Ja, nu har varit omtumlad i veckan nu så. Ja, det har varit kallt och Glenn, min kompis Glenn Fridsson. Ja, jag fick insätta glykol så. Men nu har jag löst det där med isen på Henken. Jag vet hur man ska göra. Ja, jag har tagit sågspån på Henken. Sågspån ska jag blanda ut med tesprit. Så strör jag det längst uppe på. Och flyter det på ytan. Så fryser det inte till isen. Jag får lite dålig andedräkt och Glenn, men det går bra i alla fall. Han mår inte illa. Nej, det går bra. Ja. Ja, det är klockan 10:09. Bara för att jag blir in så passar på nu för 10:09 tills jag bästa tiden. Ja. Jag tycker det är bra tid, jag börjar 10:09. Det finns nästan inte en annan tid som är så mycket i som det är med 10:09. Ja. Jag skulle kunna tro att jag handlar på Lidl. Ja, för att det är i. Men det är i Ica och handlar det. Ja. Det är mycket folk på Ica i den här byn. Ja. Ja, då var det minst 30 stycken före mig. Och ändå var jag sist i kön. Ja. Jag skulle köpa en sån grisbitar alltså. Jag har tagit grillskivor alltså. Så har det gött att dricka alltså. Så har det så här. Matlagningssvin. Eller matlagningsgris kanske. Matlagningssvin. Ja. Och så har det sardiner. Det var så länge sedan jag åt sardiner så jag var så lös i magen. Frid. Ratatouille.